Hej hej! Nu ska vi titta vidare lite grann på det här med delbarhet och faktoriseringar. Försöka komma ihåg också vad det här ordet multipler betyder. Och Vi gör det utifrån ett exempel. Följande exempel då. Vilka gemensamma faktorer, delare och multipler har talen 252 och 924? Om vi börjar från början då. Gemensamma faktorer. Vi har ju pratat om en speciell typ av faktorer och det är ju de här primtalsfaktorerna. Och Det kommer inte helt oväntat att visa sig att de kommer att vara användbara när vi besvarar den här lite sammansatta frågan. Då. Så vi gör om en sån här primtalsfaktorisering då och ser att vi har koll på hur det fungerar. Och utgår först då från talet 252 och funderar på vilka primtalsfaktorer som det talet kan bestå av. Och vi ser ganska snabbt att en 2 måste finnas med eftersom talet är jämnt. Frågan är om det finns en trea också. Vad är 2 plus 5 plus 2? Det är 9. Ja, det finns en trea och det finns säkert ytterligare en också men ibland kan det vara enklare att dividera bort en 2 och en trea innan man delar bort två treor och en tvåa. Två gånger 3 är ju 6 nämligen och jag ser att 6 ryms i 24 fyra gånger. Jag får resten 12 som jag delar återigen med 6, då, så jag har alltså 42 som återstående faktor. Och Den är ju sammansatt den med. och Även den innehåller en faktor 2 ser vi eftersom talet är jämnt, och vi vet att den innehåller en faktor 3 eftersom det ursprungliga talet var delbart med 9. 2 gånger 3 är 6, 42 är delbart med 6 därför att 42 finns med i 6 tabell tillsammans med ett annat primtal, då nämligen 7. Så här har vi en primtalsfaktorisering av talet 252. Och tittar vi på talet 924 då. Eventuellt innehåller det lite fler faktorer, men vi ser åtminstone en två har vi med. 3. 9 plus 4 är 13. Plus 2 är 15a. En 3 borde finnas med. Så jag delar återigen med 6. Sexan ryms en gång i nio. Frågan är om jag måste göra det här med en kort division. 924 delar med sex. Sexan ryms en gång i nio. Jag får resten tre. Som tillsammans med tvåan bildar talet 32 som jag kan dela med sex. Det ryms det fem sexor. Och återstår då en tvåa som tillsammans med fyran bildar talet 24. Och dividerar jag 24 med 6 så får jag en 4 kvar. Alltså 154 är då det återstående faktorn. Och den är också uppenbart delbar med 2. Vi ska se här nu då. 4 plus 5 plus 1 är 10. Så tyvärr ingen ytterligare 3. Utan här får vi tänka då. Vad händer om vi delar 154 med 2? 15 delat med 2 då ryms 7. 7 gånger resten 1 och så har vi 14 delat med 2 som går precis jämnt upp med 7. Så här har vi 77 kvar. Och 77, där är det kanske hyggligt lätt att se att de två primtalsfaktorerna som vi har är en 7 och en 11. Va? Och då bör vi ha något i mål här. Och kan börja skriva upp här att 252 består av primtalsfaktorerna 2 2, 3, tre och 7. Och jag skriver dem inte som potenser här nu då, därför att jag vill titta på vad som är gemensamt mellan de här två talen. Och Kikar vi på 924 så ser jag att även där har jag två stycken tvåor men bara en trea, en sjua har jag och så en elva. Och, då ska vi se. Vilka primtalsfaktorer är gemensamma? Ja, Vi har ju två stycken tvåor faktiskt, men jag tänker skilja dem åt med lite färgläggning här. De är gemensamma. Vad har vi mer som är gemensamt? Jo, vi har en trea. Sen innehåller talet 252 två treor, men eftersom talet 924 bara innehåller en, så kan vi inte måla båda. va? Men avslutningsvis så har vi också en sjua med i båda talen. Vilket betyder att om vi ska skriva upp de gemensamma primtalsfaktorerna så är det två stycken tvåor, en trea och en sjua. Så målar vi dem också så vi kan urskilja dem. Och De kallar vi alltså för gemensamma primtalsfaktorer. <laughs> Uppenbart varför hoppas jag. Sen har vi två andra faktorer, två andra primtalsfaktorer. Den här 10 som blev ensam kvar där och den här 11 som blev ensam kvar där. De skulle man kanske kunna kalla för att de är eh, inte gemensamma då utan unika. Men även de är ju prim primtalsfaktorer. Så vi skiljer på gemensamma primtalsfaktorer och unika primtalsfaktorer. Och Om vi då ska titta på de här stora talen, de sammansatta talen och vad de nu har för gemensamma faktorer som, som frågan här i ursprunget ställde. Så skulle vi kunna tänka oss då att jag skriver en liten rubrik här först. Gemensamma faktorer. Och Innan vi kastar oss in i det så skulle vi alltså fråga oss både vad det var för gemensamma faktorer och vilka gemensamma delare vi hade. Och Tänker vi lite närmare efter så är det ju faktiskt ingen större skillnad på att vara en faktor till ett tal eller vara en delare till ett tal pratar vi om sist. Va? Det där kunde vi uttrycka på olika sätt. Så att en faktor, en delare, det är ju egentligen samma sak. Va? Så vi kan skriva det här. Då. Vi kommer nu att titta på båda de där frågorna för de här två talen. Och då ska vi se här nu då. Gemensamma faktorer. Naturligtvis är de gemensamma primtalsfaktorerna gemensamma faktorer. Så talet 2 till exempel och talet 3 är ju det. Och även talet 7. Och det är egentligen de olika primtalen vi har. Och Tänker vi efter här nu då, så kan vi ju naturligtvis dela, dela båda de här två talen, 252 och 924 med de här tre. Men sen finns det ju en massa andra tal också som vi, som vi kan dela dem med. Till exempel så skulle vi kunna dela båda talen med en 4, va Eftersom Båda innehåller två stycken tvåor. Vi skulle också kunna dela dem med en sexa eftersom de båda innehåller en tvåa och en trea. En femma kan vi däremot inte dividera med eftersom ingen av dem innehåller den. Och ska vi vara riktigt ärliga här också så får vi faktiskt dela båda talen med en etta. Sen tänker jag stanna lite där. Så vi ser att 1, 2, 3, 4 men vi hoppar över 5 eftersom den inte finns med i någon av de 6 och 7. Och Man kan fundera på hur stora kan de här gemensamma delarna bli? Och Då kanske man kan inse då att om vi skulle multiplicera alla de här gemensamma primtalsfaktorerna med varann. Om jag eh, kikar på vad det blir, 2 gånger 2 gånger 3 gånger 7. 2 gånger 2 är 4, gånger 3 är 12, gånger 7, det visar sig då bli 84. Och Det här måste ju faktiskt vara den absolut största faktorn som finns i båda de här talen. Det finns inget större tal som jag kan dividera bägge talen med. Så den där har vi då gett ett, ett eget litet namn. Vi kallar den för den största gemensamma faktorn. Eller den största gemensamma delaren. Det är ju som sagt ingen skillnad. Och så skriver vi så här då, 252 och 924 är de två tal vi har tittat på och kommer fram till att den största gemensamma faktorn är 84. Liksom den största gemensamma delaren. Och <kör> vi kan ju fundera då. Vilka fler delare fanns det? 1, 2, 3, 4, 6, 7 finns. Och Vad beror det på då? Ja, 1 gånger 84 till exempel. är ju 84. Så de två tillsammans bildar ju talet 84 som är det största talet vi kan dela båda talen med. Men jag kan också para ihop tvåan här med talet 42. 2 gånger 42, det är ju också 84. Så den där produkten det är alltså också en produkt som jag kan dela båda talen med. Vilket betyder att både tvåan och talet 42 är ju delare till talen. Och sen kan jag gå vidare. Vad ska jag multiplicera 3 med för att få 84? Jo, då ska jag naturligtvis multiplicera trean med 2 gånger 2 gånger 7. 4 gånger 7 som är 28. Och en 4 måste jag multiplicera med, då har jag tagit båda tvåorna, då ska jag multiplicera med 3 gånger 7 som är 21 va? Och, vad har vi kvar sen då? 2 gånger 3 är 6 gånger 2 gånger 7 som är 14. Ehh, Och den sista här då där vi bara har en 7 som ena faktor. Då har vi 2 gånger 2, 4, 1 gånger 3 är 12. Som blir den andra faktorn. Och där har jag faktiskt räknat upp alla de faktorer eller delar som finns i de här två talen. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 finns inte. Det ser vi. Det skulle behövts 3 tvåor, 9 finns inte, det skulle behövts 2 treor. 10 finns inte, det skulle behövts en 5. Och 11 är ett primtal som inte finns med i båda. Och det går att visa då att de här kommer alltid att para ihop sig och det här blir ett uttömmande svar på vilka gemensamma faktorer som finns. Men den vi som sagt oftast är intresserade av, det är den här absolut största gemensamma faktorn. Och Den är ju ganska lätt att hitta då, för det vi behöver göra för att hitta den största gemensamma faktorn, det är att multiplicera eh, samtliga gemensamma eh, primtalsfaktorer. med varandra. Så hittar vi de gemensamma primtalsfaktorerna för två tal, då kan vi hitta den största gemensamma faktorn genom att multiplicera ihop dem. med eh, Men vi skulle titta på något mer då, då har vi pratat om gemensamma faktorer och delare, Men sen var det de här multiplerna. Och då gäller det ju först och främst att komma ihåg vad en multipel var för någonting. Eh, så vi skriver upp här gemensamma multipler. Och då var det ju så här då att ett tal är en multipel i ett annat tal om det talet är delbart med det här talet. Så om vi har gemensamma multipler, då pratar vi alltså om tal som är delbara med båda de tal. Som vi, som vi utgår ifrån. Så i det här fallet då där vi hade talet 252 och talet 924. Då vill vi hitta talet N som är delbart med båda de där. Det vill säga det ska finnas några andra tal, A och B som vi kan multiplicera 252 och 924 med för att få, ett, eh, få, få samma tal eh, i båda multiplikationerna. <hör> och Här kommer de här primtalsfaktoriseringarna återigen att dyka upp. Men vi kan ju först fundera på uh, de här gemensamma delarna och de gemensamma faktorerna. De var bara ändligt många. Va? De kunde jag räkna upp här. Och Vi kan fundera på hur många gemensamma multipler finns det egentligen? Ja, den gemensamma multipel som är enklast att hitta, det är ju den där vi låter A vara 924 och B vara 925. Om jag bildar talet 924 gånger 252 till exempel. Så är det ju uppenbart att det där kommer att vara en gemensam multipel. Det där talet som jag skulle kunna räkna ut vad det blir, det är ju delbart med båda talen. Men det här talet skulle jag naturligtvis kunna multiplicera med 3 också. Eller med 7. Eller med 255. Och Det skulle fortfarande vara delbart med båda talen. Det betyder att de gemensamma multiplerna de är oändligt många. Och Det är inte så intressant kanske att titta på då, och börja räkna upp dem. Utan det vi brukar intressera oss för när, när vi pratar om gemensamma multipler. Det är då den absolut minsta gemensamma multiplen. Den som vi betecknar då med MGM. För två stycken tal då, i det här fallet, 252 och 924. Och Det är den som skulle vara lite intressant om vi kunde hitta rätt på. Då. Och Då tänker jag Plocka med här nu då. Vi hade ju gjort våra primtalsfaktoriseringar. Så jag tar och kopierar eh, den vi gjorde här för 252. Och så tar jag och kopierar den vi gjorde här för 924 också. Mm. De var det va? Eh, och sen hade vi stoppat in ett par variabelnamn här också. Så vi funderar alltså på de här två eh, konstruktionerna av talet n. Där vi multiplicerar a antingen med primtalsfaktorerna i 252 eller b med primtalsfaktorerna i 924. Och det vi vill det är ju att hitta a och b så att n blir samma värde, att de där produkterna blir lika. Men vi vill samtidigt att a och b ska vara så små som möjligt. Så vi kan ju titta på det. Då. Vi vill alltså att den här produkten ska vara samma som den här produkten. Och Hur kan den bli det då? Ja, som jag sa, det finns många värden på A och B som gör att de är samma. Men det finns inte så många som gör att produkten samtidigt blir så liten som möjligt. Men om vi funderar en liten stund så får vi ju titta då på att det är mycket som är gemensamt i de här två leden. Till exempel så skulle jag kunna dividera med alla de här gemensamma primtalsfaktorerna på båda sidorna. De har ju så att säga ingen betydelse för ekvationen. Utan det jag vill är att det ena talet A multiplicerat med 3 ska bli detsamma som det andra talet B multiplicerat med 11. Det vill säga de här unika primtalsfaktorerna. Det är de som spelar roll. Och Det sätt som gör att den, de här produkterna blir så små som möjligt, det är att inse att om b gånger 11 ska vara samma som a gånger 3, ja då måste faktiskt b vara värdet 3. Det måste finnas en faktor 3 i högerledet om det finns en faktor 3 i vänsterledet. Och på samma sätt så måste ju den här 11 då, ersätta talet a i vänsterledet. Så vi, vi inser det att jag måste eh, skriva då talet 11 istället för talet A. Eh, och sen om vi nu pratar om den minsta gemensamma multipeln. Då måste jag ha kvar de här eh, faktorerna som ingår i båda talen. Men jag ser ju nu att om jag byter ut B mot en 3, Då kommer jag ju faktiskt att få eh, samma produkt i båda Leden, men i lite omvänd ordning. Va? Så räknar vi ut det där och vi vet ju att 2 gånger 2 gånger 3 gånger 3 gånger 7 är just talet 252. Och vi vet att 2 gånger 2 gånger 3 gånger 7 gånger 11 är talet 924. Så ser vi vad vi gör egentligen. Vi multiplicerar alltså de två talen med de eh, unika faktorerna hos det andra talet. och man skulle kunna trycka in det här också i en miniräknare eller räkna ut för hand och det visar sig att vi får naturligtvis samma produkter på båda sidorna. Så det här är då talet 2772 är den minsta gemensamma multiplen för de här två talen 252 och 924. Så Vi kan bara sammanfatta, vad är det vi gör för att hitta den minsta gemensamma multiplen. Jo, vi letar reda på de gemensamma faktorerna, eller primtalsfaktorerna. Eh, multiplicerar de gemensamma eh, primtalsfaktorerna med de unika. Va? Så vi måste hitta primtalsfaktorerna i de två talen och de gemensamma faktorerna de multiplicerar vi med varann en gång men sen multiplicerar vi dem också med de här två unika. och Då får vi den minsta gemensamma multiplen. Och Man kan ju fråga sig vad är det som är bra med det här? Ja, den enklaste tillämpningen det handlar om när vi räknar med bråktal till exempel. Om jag ger er uppgiften att förkorta. Till exempel då den här kvoten 252 delat med 924. Då har vi en tydlig nytta utav att veta vilka tal som är de största gemensamma delarna för de här två. Därför att förkorta innebär ju att jag vill dividera både täljare och nämnare med ett så stort tal som möjligt. Och vi hade kommit fram till att den största gemensamma delaren <laughs> den var 84. Så båda de här talen går alltså att dividera med 84. Och gör jag det, då kan man fråga sig vad blir kvar? Ja, 252 det var ju ett tal som hade de här primtalsfaktorerna som bildade produkten 84 men också multiplicerat med en 3. Så Det är alltså de unika primtalsfaktorernas produkt som blir kvar. Så en 3 från 252 och en 11 från 924. Så det här kan vi förkorta nu då direkt till tre elftedelar. Man kan även fråga sig hur gör vi om vi ska addera två stycken bråktal som är riktigt bråkiga. Då, där vi har helt olika täljare och nämnare. Och Här handlar det ju då om om att förkorta handlade om att utnyttja den största gemensamma faktorn eller den största gemensamma delaren för att förkorta med. Så kommer vi då i additionen att använda oss av den minsta gemensamma multiplen. Och Det där har ni ju stött på redan tidigare för vi har pratat i, i matte 1-kursen om den minsta gemensamma nämnaren. Och Den minsta gemensamma nämnaren det är helt enkelt den minsta gemensamma multiplen för de två nämnare som vi vill lägga ihop. Så att det vi ska göra här nu då, det är att skriva om de där två till minsta gemensamma nämnare. och Den minsta gemensamma multiplen som vi hade det var ju 2772. Och Då vet vi det att vi kan komma till eh, nämnaren 2772 genom att multiplicera 252 med 11. Så förlänger jag det första talet med 11. då Och 924 skulle jag multiplicera med 3 för att få 2772. Då multiplicerar jag täljare och nämnare, för förlänger, med 3 här. Och får då en eh, ny addition där vi har 11 gånger 13 som jag hoppas är 143. Och eh, i den andra kvoten så har jag 17 gånger 3 som jag tror är 30, nu ska vi se, 51 va. Och de där två kommer ju vara täljare till två stycken nämnare som har produkten av de där två talen, det vill det säga 2772, den här minsta gemensamma multiplen som vi redan hade hittat. Så då kan vi skriva dem på gemensamt bråksträck och bara lägga ihop de här två då, och så får vi 100, då blir det, 94. 2772 delar. Så det är en sån här enkel tillämpning men det, det finns andra eh, användningsområden för det i, i andra typer utav eh, problemlösningssituationer. Det sista jag vill nämna, det är då ett, eh, ett litet begrepp som ni ska känna till. Om två tal är relativt prima. Vad menar vi med det? Ja, nu har vi pratat om två tal som har, som har gemensamma primtalsfaktorer. Om jag tittar på talen 24 och talet 300, eller 35 så säger vi att de två talen är relativt prima. Varför gör vi det då? Jo, därför att talet 24, vad kan jag dela upp det i för primtalsfaktorer? 3 tabell finns den med i, 3 gånger 8 och en 8 är egentligen tre stycken tvåor. Medan talet 35, det finns bara med i sjuans och femmans tabell, tabell. 7 gånger 5 är 35. Det vill säga, inga utav primtalsfaktorerna i talet 24, 3, 2, 2, 2, finns med i bland primtalsfaktorerna till talet 35 som bara är sjuan och 5 Så de två talen säger vi, de är relativt prima. De har inga eh, gemensamma eh, faktorer. Så relativt prima tal har eh, inga gemensamma faktorer. Den största gemensamma faktorn för de här två är alltså talet 1. Så vi ska väl egentligen säga att de har inga gemensamma primtalsfaktorer eh, för faktorn 1 finns ju faktiskt i båda. Så, det var det.